antennpolarisation för dig på ett snabbt och enkelt sätt. Nu tänk att du har två stycken antenner på det här sättet och båda pekar uppåt. Då har man en vertikal polarisation. Men om man då vrider antennen så att den är horisontell, då har man en horisontell polarisation. Men om man då vrider den ena antennen så att den är horisontell och den andra är vertikal, då har man en vertikal och en horisontell polarisation. Och de här två antennerna ska försöka överföra information till varandra. Så kommer inte det bli så bra, utan det kommer bli en stor dämpning genom luften. Och därför så rekommenderar vi att man alltid använder antingen vertikal eller horisontell polarisation. En väg att gå är att istället polarisera antennerna med en 45 graders lutning. För då kommer antennerna att både fungera med de som är vertikalt och de som är horisontellt polariserade. En annan sak att tänka på är att om du monterar antennerna horisontellt så minskar du risken för störningar ifrån andra typer av radiosystem.